Jag heter Kristoffer, jag är 32 år gammal och jag är årets bachelor. Jag skulle beskriva mig själv som väldigt spontan, framåt, positiv och väldigt ödmjuk kille. Jag är här för att jag vill hitta min person. Någon som jag kan utvecklas med, någon som jag kan dela allt med, någon som finns där i vått och torrt. Jag är väldigt romantisk och jag älskar att vara romantisk. Romantik för mig är att uppmärksamma sin partner med små medel. Jag går mycket på magkänsla och känns det rätt, då är det rätt. Jag har alltid haft driv och passion. Vill jag göra någonting, då gör jag det. Jag har mitt drömjobb. Jag jobbar med visual merchandising. Mitt jobb går ut på att se till så att det ser inspirerande ut för kunderna. Se till så att kunderna kan handla på ett bra och enkelt sätt. Att få jobba med inredning som är min stora passion, det är fantastiskt. Jobb är såklart väldigt viktigt, men det är bara en av byggstenarna i livet. Relationer och välmående, det är det som betyder någonting för mig. Jag är en väldigt aktiv person och jag älskar all form av träning. Jag har spelat fotboll på ganska hög nivå. Jag är en tävlingsmänniska ända ut i fingerspetsarna. Jag söker en kvinna som har driv och passion. Som är aktiv, spontan, som vill prova nya saker, som inte är rädd för det, som bara vill kasta sig ut i saker och ting. Utseendet är absolut inte allt. Jag vill känna kemi och passion. Det är extremt viktigt att vara väldigt bra vänner i en relation. Jag vill ju ha det som en bästa vän. Jag tror att jag har ganska lätt för att falla för någon. Absolut. Jag har ju blivit bränd i relationer tidigare. Jag gick på en rejäl nit när det gäller kärlek. Och det utvecklade mig extremt, extremt mycket. Det blev sånt wake-up call för mig. Att trycka undan sina känslor hjälper absolut ingen. Man måste våga be om hjälp. Det är superviktigt. Jag har lärt mig att prata om mina känslor. Och det är därför jag känner att jag är en helt annan person idag. Jag känner mig mycket, mycket mer närvarande idag, framförallt. Mycket mer trygg i mig själv och jag vet vad jag vill. Idag, med min 100% närvaro och min passion, så tror jag att jag kan ge så mycket kärlek. Och jag är verkligen redo att göra det. Mitt italienska påbrå, det har gjort att jag är väldigt, väldigt familjär av mig. Jag är extremt nära min familj. Mina föräldrar har ju varit gifta väldigt länge. Det är otroligt fortfarande att hålla ihop efter så många år. Så de är ju absoluta förebilder på hur jag vill att ett äktenskap ska vara. Jag är i den fasen i livet där det som verkligen saknas, det är liksom någon som står bredvid mig resten av mitt liv. Jag vill absolut gifta mig och skaffa barn. Skaffa barn skulle jag vilja göra inom de närmsta åren faktiskt. Jag vill verkligen hitta rätt nu. Jag är definitivt färdig med att vara singel.